Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Jag sitter här hemma nu med Alvin, eller hur? Ja. Ja, och han ska titta lite grann på min lilla värld här tänkte vi, eller hur? Ja. Mm. Så då ska Alvin få ta över och spela nu. Ja. Varsågod Alvin, styr. Ja. Och så går du precis där du vill gå. Okay. Och så får du prata lite grann också. Berätta lite vad du själv tycker om och vad du ser. Och... Jag vill inte. Vill du inte det? Nej. Här har vi en hund. Det är inte som vanligt Minecraft, men det är en liten vovve där. Kan jag inte flyga? Nej, du kan inte flyga på det här, för det här är inte moddad server. Det är bara på... Eller det är moddad server där. Oh, stäng grinden. Bra. Du kan absolut inte flyga, för det är inte en sån värld. Jag vill hoppa. Mm, du, stopp! Det är en hund där, en benesenner. Ta upp ryggsäcken. Ta benen. Högerklicka på den. Vänta, ska den heta Rocky? Eller vill du att den heter något annat? Något annat. Ja, vad ska den heta då? Bingo. Bingo? Ja. Ja, för då kommer den bli min hund. Åh, Alvin har hittat sin första hund. Du måste springa hem med den. Så jag får hjälpa dig in vid grinden så inte de andra hundarna springer ut. Ja. Oj, där kom Bingo hoppandes. Här får jag hjälpa dig genom grinden bara. Buddy. Buddy. Får stanna. Ja. Inte vad, jag tror inte han har något hundhus. Vill du gå och hämta sånt också? Följ med här, Bingo. Gå till kistorna. Och sen den där kistan tror jag ligger hundhus i. Där, de ska vi ha. Här så ska vi gå och sätta ut ett nytt. Bingos hus. Jag tycker vi ska fortsätta att ha de här med kompisarna kanske. Den kan vara där. Ska vi ta bort här. Sätter så. Bingo. Så, då kan han springa runt här på gården. Nu struntar vi hundarna lite så går vi ut där du var igen. Här var du, varsågod. Tack. Nu struntar vi hundarna som kommer där framme, vi behöver inte ta dem. Okej, vi ska ta lite jord också, det kan du ta om du vill. Använd spaden enklare, om du tar spaden. Så, titta hur fort det gick då. Jag gör en tunnel. Du gör en tunnel, det kanske man kan behöva. Oj, stopp, stopp. Då fortsätter vi med bygget av tunneln. Det var lite tekniska problem, men vi har löst det nu. Du får sätta ut ett ljus kanske, som man ser där inne också. Vänta. Nej, men du, hallå. Ja. Öppna inte nu när Zoe står där, för hon är snabb ut. Vänta till Zoe har gått. Är hon Zoe? Mm. Hon satt sig. Skynda dig in och skynda dig och stäng. Så. Bra. Och så kom Hanni, Fiffi, Rex och Blunder och Bingo. Stäng. Sätt dig inte för då gör det illa huvudet. Jag har inte hunnit bygga upp taket. Jag vill bygga upp taket lite grann. Där bygger du. Vet du vad? Ska jag lära dig att göra en sak? Ja. Ta pinnarna. Fia, ja. Och så sätter du en pinne där. Naha. Och sen, vänta. Först tar ju du pinnen med vänster musknapp. Men testa att ta en pinne med höger musknapp. Med den knappen. Så, och sätt den under. Och sen tar du med höger musknapp, vänster musknapp på den, på stenen. Där. Och sen sätter du vänster musknapp. Precis som du gjorde nu skulle ta pinnen igen. Så, och sätter på andra sidan. Och sätt där.
Bra, och så släpper du tillbaka stenen här. Och så tar du den. Du har gjort en järnhacka själv. Vad duktig du är, gubben. Tack. Den kan man hacka sten och springa och ta upp det där. Då. Så. Den har du gjort alldeles själv. Så gör man när man inte har som kreativ som du vanligtvis gör. När man inte har kreativ, då får man göra sina saker själv. Och nu har du gjort din första stenhacka. Det var väl kul. Där under, på stenen, på stenen, på stenen. Nej, nu är du på jorden. Hallå. Okay. Lyssna på stenen, du går på sten. Där. Bra. Stopp. Man hade kunnat komma upp också. Så ja, nu kan du komma upp. Vet du vad, ska vi gå på upptäcktsfärd? Gå ut dit, mot öknen. Öknen? Mm, strunta i hunden, den kan vi hämta sen. Gå ditåt. Här någonstans fanns det giraffer igår. Där är de. Jag simmar. Slå inte på dem. Man tittar på dem, de är fina. Varför får man inte slå dem? För att de är fina varelser. Får man gå nära dem då? Ja, det kan du göra. Wow! Visst är de stora? Wow! Hörde mig? Nu måste vi tillbaka. Nej, du kan gå ifrån hemma. Jag hittar hem sen. Hallå? Nej. Men vi kan gå på lite upptäcktsfärd. Jag vill. Okej. Okej, vi går på upptäcktsfärd. Testa gå på sanden, för jag har inte kollat så mycket ute över sanden. Jag har bara kollat lite grann. Okej. Det där är ett vildsvin och så är det en räv. Oh, det var två vildsvin. Det där slå inte på dem. De blir lite, jag vet inte hur de reagerar. Hej. Hej, Mal. Det är en räv. Ja, okej. Nu går du fel håll igen. Oj. Nu måste jag dit. Till tankarna. Nej, spring inte in i dem. Spring inte in i dem, det gör ont. Jag vill bara kolla på dem. Mm, men spring inte in i dem, så att då tappar vi liv. Och hoppa inte ner från något högt berg eller så, för då tappar vi alla sakerna också. Hej då. Hej då. Hallå. Kan inte du gå ditåt? För jag har inte kollat så mycket där borta, vad som finns. Okej. Okay. Åh, gå inte ner där, för där har jag gått ner. Gå inte ner där, sa jag. Varför? För att jag säger det. Kan du gå åt ett annat håll istället och kolla på någonting vi inte har kollat på? Jag har inte kollat den här. Men det har jag gjort och vi kommer inte ut om vi går ner där. Jag vill kolla lite där också idag, för jag har inte kollat där borta. Om det kanske finns typ några mer vilda djur. Åh, det finns en by! Eller är det där? Det lyser, det kanske bara är lava. Jag tror det är by. Jag tror det är lava. Nej, det var lava. Vi kanske kan hitta... Åh, oh, björnar. Och en get. Och en get kan landa. Men där. Nej, men det där är inte en by, det är lava. Stopp. Det börjar bli mörkt, annars ser jag inte dem. Annars ser jag inte dem. Åh, oh, vad är det där? Ödla. Ök. Vad är det, ök? Den var söt, tyckte jag. Men kan vi gå komma tillbaka hem? Det hemmet? Ja. Wow. Tack. Jag måste gå ut. Mm, vill du gå in i träsket? Där kan det finnas grodor. Wow. Jag måste... Oh, en orm. Här, får jag testa. Vi fick ett ormägg. Och en till orm. Vi fick två ormägg. Och titta, när man ser så här att det går ner, då måste man stanna lite och titta. Så att man inte ramlar ner i något stort jättehål. För då tappar vi liv. Mamma. Var det där då? En ko. Ko? Mm. Jag slår den. Du slår den. Då fick du mat. Du kan slå på alla korna om du vill. Den funkar bäst om du slår på sten. Men tar du spaden på jorden går det enklare. Och sen den där yxan tar du till träden. Nu kan du ta den där. Hallå?
Kan du göra rakt fram? Gör rakt fram så vi inte ramlar ner i någonting. Men jag kommer du såg inte på maten. Men akta hålen. Nu är duktig Alvin som försöker. Vet du vad? Blåa blommorna där. Hallå? Vad? Jacka? Jag såg här borta. Kan du slå sönder dem? Jag vill ha dem. Okej. Så då kan vi ge blåa halsband till din hund. Om vi slår på de blommorna. Men vi har ju redan. Nej, men jag vill ha blåa blommorna. Då tar vi bort den. Så, ja vad du kan. Har du sett någon groda än då? Det har inte jag gjort. Men det såg jag i början när jag började på den här lilla världen. Det är en massa grodor och jag såg lite allt möjligt. Och de tycker om att vara här nära vattnet, grodorna. Som i träsk och sånt här. Ah. Vet du vad vi kan göra? Vi kan gå tillbaka hem. Kan jag göra en båt till dig? Ja. Vill jag, då ska vi se. Vad har vi träd då? Så vi kan göra en liten båt till dig. Men då vill jag att vi tar av lite sånt här och lämnar det hemma. De där kan vi klicka sen. Vill du... Men Bingo inte fått ett halsband. Men han ska få. Ett blå. Vart är han då? Där! Får jag ta på halsbandet på Bingo? Woho! Nu har han ett fint blått halsband. Men varför kan jag flyga på pappas värld? För att pappas värld är kreativ. Det betyder att där kan du få alla block och allt det här. Vi slänger in det där, vi tar ut den. Nu ska vi se, vi skulle göra en båt. Nu är länge sedan jag gjorde en båt. Det är så. Mamma tycker ju också om att spela kreativ mestadels. Allt vi inte behöver ha med nu lämnar jag hemma så att det inte försvinner. Då går jag till vattnet till dig. Ska du få lära dig att styra en båt. Först sätter man ut båten. Sen titta här, då använder jag de här knapparna och samtidigt styr jag dit jag vill med datamusen. Vill du testa? Ja. Och tryck sakta. Sakta släpp ibland också. Så att du hinner styra. Åk inte in i såna här stora block för då kan båten gå sönder. Bra, du kan ju det här du. Sväng, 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 sväng. Ja. Nu har vi ingen båt. Åh! Det var vad jag kom på. Det är nog lika bra att ta med sig träd på färden så att man kan göra en ny båt hela tiden. Jag tror att jag kommer behöva så många båtar faktiskt. Utifall någon går sönder. Jag tror att... Så. Stopp, stopp, upp, upp, nu åker du för fort! Förlåt. Men det gör inget. Men det sa jag sen. Mamma, hem? Ja. Jag
man måste hålla i mellanslag när man hamnar under vattnet. Det är fiskar. Men det finns haj också. Så det är inte bra. Fisk. Men jag ser vad hajarna är. De kanske finns längre ut i vattnet. Men vet du vad jag tycker? Att vi vill pausa här, annars blir videon för lång. Och då kan det bli lite jobbigt för alla att sitta och titta. Så ska du eller mamma säga hej då till allihopa? Du kan fortsätta spela fast vi har sagt hej då till dem. Men videon lär vi nog stänga ner för idag. Så ska vi säga hej då allihopa! Hej då allihopa!